Håkan här. Nu står jag på min balkong. Jag kommer lägga in en film här från Leo. När han beskriver lite kort vad han har åstadkommit med mindpower och tankens kraft. Det finns väldigt mycket mer att berätta, men bara den här storyn som han berättar nu är nog så imponerande. Så att häng kvar och lyssna på vad Leo har att säga. Vi hörs. Hej, Leo här med ännu en video. Jag tänkte idag med den här korta videon bara prata om en jätteeffektiv teknik som jag använder mig utav för att skapa ett helt annat liv än det jag levde innan. Och den tekniken är visualisering. Jag vet att många använder sig av visualisering. För vissa så kanske den funkar bättre och för andra så funkar den inte lika bra. Men för mig så funkar den jättebra och jag ska berätta exakt hur jag gjorde. När jag var 18 år, 19 år och precis här på studenten, då stod jag där och tänkte, fan ska jag göra? Vad ska jag ta vägen? Ska jag jobba? Ska jag plugga? Skolan gick åt helvete, så att plugga vidare, det var inget alternativ. Så egentligen, det enda alternativet som fanns, det var att börja jobba. Och eftersom jag hade så dåliga betyg så valde jag att jag fick ta det första bästa. Och då blev det att jag började jobba i en bilfabrik. De hade i princip inga krav för att börja jobba där, utan det var typ, kan du gå, kan du stå, ja, kan du prata, ja, då är du välkommen. Så jag började jobba i den här fabriken och tiden gick. Jag jobbade där i 7 år, 8 år, 9 år. Och när jag kom till år 9, då började jag sitta och lyssna inåt. Vad är det jag vill göra? Vad vill jag göra? Vad är det jag vill jobba med dagligen? Vad är det jag brinner för? Och de här frågorna hade jag aldrig ställt innan, för att det här med personlig utveckling, med tankens kraft, med energi och healing och meditation, det var ingenting som jag höll på med innan, utan när jag var 22, 23, 24, 25, 26, då var jag som de flesta. Du går upp på morgonen, du läser nyheter, du lyssnar på radio, du går till jobbet eller åker bil till jobbet eller cyklar till jobbet, du gör din grej, du kommer hem. Och sen så lägger du dig och så gör du samma sak dagen efter. Och så hoppas du att i framtiden kanske det blir en förändring. Men den förändringen kom aldrig. Men som sagt, när jag hade jobbat i den här bilfabriken i 9 års tid. Då började jag sitta på riktigt och fundera på vad är det jag vill göra. Och varför jag satt och funderade på vad jag ville göra. Det var för att jag kom i kontakt med Håkan och Helene. Jag kom in på deras YouTube-kanal på nätet, på Tankecoachings YouTube-kanal. Jag kom in där, jag råkade komma in där för att jag hamnade i en period där jag mådde dåligt. Jag kände att jag var fast i livet. Jag gjorde inte det jag brann för och jag visste inte heller vad jag ville göra. Så när jag scrollade runt där på nätet och kom in på YouTube-kanalen, på Tankecoachings YouTube-kanal, då fick jag se ett filmklipp där som handlade om självkänsla och självförtroende, vad skillnaden var på de två. Och jag visste ju vad självförtroende var för något, men inte vad självkänsla var för något. Det var lite så här intressant, vad var självkänsla, vad är det här för något? Och då hörde jag sinnet. Så jag började kolla vidare på andra klipp. Och det här intresserade mig mer och mer. Och det ledde ju till att jag började kolla på Bob Proctor, Joe Dispenza, Bruce Lipton. Och de här personerna var självhjälpsprofiler som Håkan och Helene ofta pratade om. Så det var egentligen de som var vägen in till den världen. Och det ledde ju så småningom att jag registrerade mig på Mindpower-kursen som Håkan har, eller Mindpower-programmet. Och där var det ju väldigt mycket fokus på att ta reda på vad man vill. Vad är det du brinner för? Vad är det du vill göra? Och vi var dessutom i en grupp, så vi pratade mycket om hur vi skulle göra och andra berättade sina tips och tricks. Och det var första gången på mina 29 år jag började sitta ner, eller 28 år, jag satte mig ner och vad är det jag vill göra? Och det var då jag kom fram till att jag vill jobba med barn och ungdomar. Jag visste inte hur jag skulle ta mig in i den världen, för att jag vet att jobba med barn och ungdomar, man måste ha betyg eller man måste ha licens eller man måste ha utbildning. Så för mig det var så här, hur ska jag ta mig in i den världen? Alltså jag är bara en industrikille som jobbar i en bilfabrik. Jag kan inget annat, det här är allt för mig. Så det kändes som att det var helt omöjligt. Men jag tänkte, vet du vad, jag ska ge dig en chans. Håkan pratar väldigt mycket om visualisering.
både på sina YouTube-klipp och på Mindpower-kursen. Så jag tänkte, okej, jag ska testa det här med visualisering. Så måndag till söndag, i princip varje dag, då satt jag och visualiserade. Jag satt och visualiserade och visualiserade var jag än gick. Det spelade ingen roll, jag kunde vara ute i stan, jag kunde vara på jobbet, jag kunde vara hemma. Och när jag säger att jag satt och visualiserade, det var inte så att jag satt i 20 minuter. Alltså det räcker med 10 sekunder, 20 sekunder, 30 sekunder. Bara du får den här känslan att du är framme i målet här uppe i huvudet. Så jag kunde blunda och så kunde jag låtsas att jag var framme i mitt mål. Jag kunde se mig själv vara rastvakt. Jag såg mig själv här uppe i huvudet med en sån här reflexväst där det står rastvakt där bak på ryggen. Och jag kunde se barnen leka och jag kunde låtsas ibland. Jag kunde sitta hemma och mima så här och vinka till barnen. Ja, vi går in nu barnen och så här. Så i mitt huvud så var det ju som att det var på riktigt. Och jag kommer ihåg att håret reste sig upp. Och så jag tänkte bara, så alltså, fan jag vill det här så jävla mycket. Och jag fuskar inte en enda dag. Jag gjorde det varje dag, måndag till söndag. Hela januari, hela februari och hela mars. Och när jag hade gjort det i 3 månader, då hände det. Och jag satt och tänkte på, okej, men kommer det komma snart eller? Det kom ingenting. Det hände ingenting. Och jag tänkte bara, va? Alltså vad fan är det här? Det ska ju hända ju. Alltså, nu har jag suttit i 3 månader nästan varje dag och det händer ingenting. Så jag blev lite tveksam. Jag tänkte, men jag ska fortsätta. Man vet aldrig. Det kommer säkert komma så småningom. Och så var det en dag när jag satt hemma hos mina föräldrar, hemma hos morsan och farsan. Jag satt hemma på telefonen och scrollade. Och från ingenstans så fick jag bara som en idé. Volontärjobb, volontärarbete, det kan vara en väg in för att jobba med barn och ungdomar på något sätt. Visst, det kanske inte är ett heltidsjobb, men det är i alla fall på vägen dit. Så jag fick bara som en känsla, bara, kolla volontärsjobb och jag tänkte, okej, okay. Så jag gick in och kollade. Jag tänkte, man vet aldrig, BRIS eller Rädda Barnen eller någonting. Så jag gick in och kollade och då sökte de en person i Göteborg, där jag är ifrån. Då sökte de en aktivitetsledare som kunde leda en grupp ungdomar en gång i veckan, en timma. Så jag registrerade mig där på den sidan. Jag sökte det här med volontäruppdraget. Jag fick det här volontäruppdraget. Och så träffade jag de här barnen en gång i veckan. Och när jag träffade de här barnen en gång i veckan, då blev det att det här gav mig mer, vad ska jag säga, alltså mer motivation för att fortsätta. För jag tänkte, fan det här, alltså, det här kan leda till någonting. Det kan vara så att det här leder till ett heltidsjobb. Men ja, vi får se. Och så fortsatte jag visualisera. Fortsatte visualisera. Och så samtidigt så jobbar jag. Eller så hade jag det här volontäruppdraget då. Det jag också gjorde för att göra det här ännu mer verkligt. Det var att jag brukade sätta på mig hörlurar. Och så gick jag in på YouTube och så sökte jag Children School Sound. Och då kom det upp på YouTube så här klipp på typ alltså bakgrundsljud. Där man kunde höra barn och ungdomar leka och springa, man kunde höra hopprep, man hörde barn skratta och skoja i bakgrunden, man hörde någon ringklocka. Och jag satt och bara låtsades att jag var framme i målet och jag kommer ihåg hur hela, alltså allt, alltså varenda hårstrå på min kropp reste sig. För det kändes så verkligt och jag ville det här så jävla mycket. Och jag fortsatte att visualisera och fortsatte. Och när det gått 6 månader, då hittade jag ett jobb. Jag hittade ett jobb som elevassistent. Jag sökte det här jobbet och jag fick det här jobbet. Och när jag pratade med dem på skolan sen, efter att jag hade skrivit på, vad var det som intresserade er? Alltså vad var det som ni fastnade för? För att jag hade som sagt ingen utbildning när det kom till barn och ungdomar. Och det stod på annonsen krav utbildning. Jag hade ingen utbildning och jag hade ingen arbetslivserfarenhet när det kom till att jobba med barn och ungdomar. Och då sa den här personen som intervjuade mig att det vi fastnade för mest, självklart det var många grejer, din personlighet och allting. Men det vi fastnade för mest, det var det här volontäruppdraget. För där bevisade du för oss på papper att du inte har några svårigheter att leda och hantera barn och ungdomar. För att jobba med barn och ungdomar, det är krävande, det är tufft, man blir trött, det är stressande, det är stora barngrupper. Hallå, tyst nu, sitt nu, nej, vänta, vad sa du? Ja, det är mycket på en gång och många lärare blir trötta och sjuka och de går in i väggen. Så den här personen som intervjuade mig sa att ja, men det var det vi fastnade för, just att du hade det här, du hade eller har det här volontäruppdraget. Så det är lite grann så visualisering fungerar. Man gör det i en månad, 2, 3, 4, 5, det är inte ett skit, och så månad 6 eller 7 eller 8, whatever, så bara kommer det från ingenstans. Och
Jag har ju märkt att man måste vara lyhörd, man måste vara jävligt lyhörd. För att om du visualiserar och visualiserar och varenda liten chans som dyker upp, nej, jag vet inte riktigt om jag vill det där du. Eller till exempel om du drömmer om att starta ett företag och så visualiserar du i 5 månader och så plötsligt så får du en annons. Du får en tidning hem i brevlådan där det står att funderar du på att starta ett företag, kontakta oss, nu är det 50% på öppna ett företag, coaching eller någonting, och du kanske bara, nej, det är inget för mig. Då har du kanske missat den chansen. Du har attraherat in den chansen, men du var inte redo än. För att många säger att ja, men du får det du vill, nu är på rätt plats vid rätt tidpunkt. Men du måste också vara medveten om att du är på rätt plats vid rätt tidpunkt. Så det var så jag använde mig av visualiseringen. Och idag jobbar jag som sagt med barnen. Alltså jag jobbar som elevassistent, lärarassistent. Och jag är väldigt engagerad, jag tar ansvar, jag kommer i tid, jag går i tid. Så jag är något man kan räkna med. Och de på skolan känner ju att de litar på mig och de ger mig uppdrag. Och det har blivit mer och mer att jag har fått mer tid med barnen. Så det jag gör i princip dagligen, det är att vi pratar. Alltså jag pratar med barnen om det som ingen pratar med mig om när jag var ung. Och jag pratar med barnen om det som jag brinner för nu idag. Och det är ju så här med tankens kraft. Vi pratar om healing, vi pratar om visualisering, vi pratar om meditation, vi pratar om olika profiler. Vi pratar allt ifrån Wim Hof till Bob Proctor till alla möjliga olika. Bruce Lipton, Joe Dispenza. Vi pratar om olika kulturer och hur de gör. Vi pratar väldigt mycket om att kroppen är energi som vibrerar. Vi kör olika quiz där barnen får tävla om den som vet mest om det här med kroppen och tankar och energi. Böcker som jag beställer och läser som kanske är lite svåra för barnen, men det spelar ingen roll. De böckerna, när jag blir klar med dem, läst klart dem, då brukar jag oftast lotta ut dem till barnen. Vem vill vara med och vinna den här boken? Ja, och barnen tycker det är skitkul. Så då brukar jag typ säga, ja, men då brukar vi göra olika typ frågesport, ja, men om tankeskraft, vad är meditation och vad hjälper meditation, vad är bra med meditation, vem var Wim Hof, vem är Bob Proctor, hur gjorde indianerna när de skulle hila varandra, och barnen de tycker det här är jättekul, de tycker det är lite mystiskt för att de är så vana med verb, adjektiv, substantiv, svenska, engelska, sådana här skittråkiga ämnen, och nu kommer någon och bara, hej alla barn, nu ska vi prata om isbad och Wim Hof, ja, de tycker det är skitkul. Så jag gör i princip dagligen det jag älskar och brinner för. Så det här med visualisering, det fungerar. Och jag hoppas verkligen att du, om du sitter och lyssnar på det här och funderar på det här med visualisering. Ja, jag vet, jag har testat det lite grann. För mig så funkar det i alla fall, men då krävs det att man gör det dagligen och att man verkligen har fokus och disciplin. För att motivation behöver du bara i början. Motivationen, den är flyktig, den kommer och går, men disciplinen, det är den som är viktigast att träna upp. För att utan disciplin, då är det 1 vecka, 2, och sen så händer ingenting. Det var det jag tänkte prata om lite grann. Jag hoppas ni känner att det här gav er någonting, och vi ses och hörs. Ha det bra! Det här visar ju att vi kan påverka så mycket mer än vi kan föreställa oss. Du har en sån enorm power. Använd den. Det handlar väldigt mycket om att vara uthållig och göra det ni redan vet. Då händer det. Ett litet steg varje dag kommer man väldigt långt med över tid. Men vi hörs. Tjing!